Ja, det var jag. Jag hade glömt dem. Ja, okej. Okay. Presentation 10 minuter innan eller 5? 10. 10? Nej, 5 kan vi ta direkt. Vi tar 5. Ja, okej. Okay. Är alla klara 5 direkt? Ja. Man ska försöka sitta. Om du ser det, kanske.
Jag skål och hälsa publiken och gästande lag Falkenberg och BTK hit. Välkommen till dagens match i Superettan. Falkenberg ställer upp enligt följande. Som etta, Allen Benson. Som tvåa, Robert Eriksson. Och som trea, Kim Nylander. Annika Samonis. Och domare på den sidan har vi Derek Rensuk. Hemmalaget i USK ställer upp med följande. Sonetta Sanchiu. Som tror har vi Isak Edvardsson. Som trea, Gustav Eriksson. Och fyra har vi Alve Sjövold. Reserver hos bägglagarna har vi i gästande Falkenberg. Är det Magnus Månsson. Och i hela laget är det Elias Sjögren. Ställningen just nu i den andra matchen som pågår är Vetlanda, Eskilstuna 0-2 och Väster mot Söderhamn 1-1 och har över 15-0. Första matcherna idag är på bord nummer 1 är Sanchiu mot Robert Eriksson och på bord nummer 2 Alve Sjöholm och Kim Rylander. Stort lycka till alla spelare. Vi hoppas på ett bra spel och tack till den publiken som har kommit dit.
Thank you.
resultat så här långt. På bord nummer 1 så står det 1-1-1. Första set var Falkenberg med 11-6 och andra set var Engel med 11-5. På bord nummer 2 står det 3-11-8-11, så det 0-2 i set på bord nummer 2 och 1-1-1 på bord nummer 1. Thank you.
Mycket bra, härligt.
Så jag har kärlek till honom. Thank you.
Det är inte helt urdåligt. Confused with the last part.
spela det här. Och på nummer ett så har nu Isak Ivarsson kvitterat sett till 1-1 eftersom han hade sett med 14-12. På nummer ett då, Gustav Eriksson vann första set med 11-3. Resultat på andra matcherna som föregriper, Vetlanda Eskilstuna 0-4, Västerås Ulrehamn 2-2, Haparanda Halmstad 0-2. Thank you.
gång. Sen nummer 1 så tog Gustav Geisan ner ett annat sätt med 11-6. På bord nummer 2 så är det 2-1 i sätt till Vensson Jens, Hammarland, tredje sätt med 11-4.
då vann Karl Rönsson i 3-1-set. Vi ska sluta 2-11, 14-12, 4-11 och 11-4. På hål nummer 1 så vann Gustav Eriksson i 3-0-set. 11-3, 11-6, 11-2 och ställningen är numera 2-2. Vi tar 10 minuters paus på en minut. Passa nu på och köp hembakt bröd som finns här uppe och försäljare som träffar både Henrik och hembakt bröd. Så passa på och köp och bröd i kosten här uppe. Thank you.
tog bort det. Jag har sett det borta alltid. Precis. Det var flera grejer. Ja, ja. Jag var massor. Jag var hemma. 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 Jag bara såg honom på locktåget när han gjorde in en massa annan ljuset. Då var det 90 sådana här strömmelser. Och så han, den här jäveln, han har en massa sådana här. Och så blir det kört, tjing, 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 tjing. Men jag har bara en kör den. Den kan vara det. Ja, precis. Den kör den. Den handlar om att omstå. Vi drar en paus här, vi ska ta till de här matcherna. Vetlanda, Eskilstuna 0-5. Västerås, Söderhamn 3-2. Och Haparanda, Halmstad 0-4. Haparanda och Halmstad börjar på 16, och de här matcherna börjar på 15. Vi ändrar vid Västers mot Söderhamn 3-2. Börjar alltså 15. Nu efter pausen så blir det alltså på bord nummer 1, Sanchio mot Allan Svensson, och på bord nummer 2, Isak Edvardsson mot
Mot Robert Eriksson. Isak Eriksson och Robert Eriksson på bord nummer 2. Och vi ser att det har pengar som rekommenderar att besöka i förhand imorgon klockan 11:00 på början. Då möter vi Ejo och Palsta. 11:00, passa på och se vad pengar här i Ejo klockan Ejo och Palsta.
Yep. Yep.
Och på nummer ett så vann Allan Svensson tre raka set. 11-7, 11-3, 11-7 och gör ställningen till 3-2. Nästa lapp på bord ett är Gustav Eriksson mot Kim Nylander. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Det er fint, det er siden. Det er fint. 3-3. Nej, 3-3. Thank you.
Thank you.
Thank you.
i hallen. I bollen med rätt, där vann Gustav Eriksson med 3-1 efter 4-11, 11-4, 15-13, 12-10. Nu ser vi 3-4. På bollen med 2 så vann Anders Sjöholm med 3-2-1 efter 12-10, 7-11, 11-7, 7-11 och nu 11-8. Så har vi de resultaterna från de andra matcherna till slut. Vetlanda, Eskilstuna 1-6. Västerås, Söderhamn 6-2 och Haparanda, Halmstad 0-6. Jag påminner igen om imorgon klockan 11 så möter Ängby Halmstad här klockan 11. Slut upp då och häng fram grabbarna till eventuellt nya segrar. Nu är det dags för bubblar. Thank you.
Då har vi följande på bord nummer 1, som är Sandsjö mot och Isak Edvardsson mot Allan Benson och Dominika Amerikas. Och på bord nummer 2 har vi Gustav Eriksson och Aldrig Sjövald mot Kim Lander och Robert Eriksson.
Thank you.
är det fjärde sätt i veckomatcherna. På bord och ett så vann alla målgänget med 11-7 i andra sätt. Och på bord nummer två så vann Gustav Alder med 11-5. Så det är ett sätt i veckomatcherna. Thank you.
Yeah.
i Härjegrenhallen. På bord nummer ett så vinner alltså inbjudningen 13-11, 7-11, 11-3, 6-11, 11-9, gör 5-4. På bord nummer två så vann inbjudningen 5-11, 11-5, 11-8, 11-8 och inbjudningen matchen med 6-4. Vi tackar lagarna för en otroligt underhållande eftermiddag. Tackar ledarna, fantastiskt jobb. Vi tackar domarna, speciellt jättebra jobbat med er två. Tack för ikväll och ha en trevlig lördagskväll. Då syns det här imorgon hoppas jag. Vi sänder framtiden och vi möter Halmstad 11.00 och då möts vi upp här igen. Tack för att du har och ha en bra kväll. Thank you.
Vi vill gå ut och käka. Vi ska inte käka något snabbt och sen ta ett glas vin på hotellet. Och då snabbt på hotellet. Vi ska tillbaka och duscha och sen ut igen. Sen ska vi ta med oss någon mat tillbaka. Vad tänker vi? Jag är inte jättemycket taggad på att gå ut och sätta mig. Ja, men vi ska tillbaka till hotellet och duscha och sen ut tillbaka. Det blir ju också ganska sent. Om vi tar med något eller äter något nu, sen kan vi ta något att dricka på hotellet. Det var ju så här, helt frågan.